God's word, we're going to turn in the book of Psalms. Vi ska börja med att läsa Guds ord. Vi ska gå in i Psaltaren. Chapter 8. Psaltaren 8. If you read in English, it's verse 3 to 5. För du läser på engelska, det är vers 3-5. If you have French or Swedish, it's verse 4 to 6. Franska bibeln eller svenska bibeln är det verserna 4-6. So we read together Psalms 8, 3 and 5, or 4, 6. Så vi läser tillsammans Psaltaren 8, 4-6. The psalmist is saying this. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have set in place. What is mankind that you are mindful of them, human beings that you care for them? You have made them a little lower than the angels and crowned them with glory and honor. När jag ser din himmel, dina fingrars verk, månen och stjärnorna som du har skapat. Vad är då en människa eftersom du tänker på henne? En människoson eftersom du tar dig an honom. En liten tid lät du honom vara ringare än Gud. Med ära och härlighet krönte du honom. I have a simple thought I want to share with you today. Jag har en ganska enkel tanke som jag vill dela med er idag. And the thought is this. Tanken är: Keep walking with the Lord. fortsätt vandra med Herren. Just keep walking with the Lord. Fortsätt vandra med Herren. We go through a lot of seasons in life. Vi går igenom många säsonger i livet. And some of their seasons are high seasons. En del av säsonger är höga säsonger. And some other seasons, they're low seasons. Eller låga säsonger. Antingen går det bra eller dåligt. It doesn't matter if it's for Alexi that's 10, soon 10. Det spelar ingen roll ifall det är för Alexi som snart är 10 år. Or me that I'm 40 plus. Eller jag som är 40 plus. Or Elizabeth and Peter that are on Zoom that are 60 plus. Eller Elisabeth och Peter som är med på Zoom som är 60 plus. Some periods in our life, they're just awesome. En del perioder i våra liv är fantastiska. We're having fun. Vi har kul. We have good grades in school. Vi har bra betyg i skolan. Maybe we got a promotion at work. Vi kanske blev befordrade på jobbet. Maybe we got in the university we wanted to get in. Vi kanske kom in på den skolan eller universitet som vi ville. Or maybe we finally paid back that debt we had working on so hard. Eller vi till slut betalade tillbaka det där lånet som vi hade kämpat med så länge. Maybe we're on honeymoon. Kanske vi är på bröllopsresa. Or we're getting a baby. Eller vi kanske har fått barn. We're not. Vi får inte. Or we see outside the snow is melting. Eller ser man utanför att snön smälter. And we wait and we know summer's around the corner. Och vi vet att sommaren kommer. Right. Yeah. Alexi's like, yeah, I can jump on the trampoline. Och studsmattan kommer ut. And there's some other periods in our life, they're not that awesome at all. Och så finns det andra perioder som inte är så fantastiska. Maybe we're having conflicts with friends at school. Vi kanske har konflikter med kompisar på skolan. Maybe it's with our new boss. Eller med vår nya chef. Maybe we're stressed. Kanske vi är stressade. Maybe our marriage is going through a tough season. Kanske vårt äktenskap går igenom en tuff period. Maybe it's one of the kids that got a serious health issue. Kanske en av mina barn som har en hälsoproblem. Or simply summer's gone and November's around the corner. Eller så bara sommaren är slut och november närmar sig. Our life is made of a succession of high and lows. Våra liv är gjorda av när det går upp och när det går ner. We're having happy and sad moments. Vi har lyckliga stunder och vi har sorgsna We stunder. have victories and we have defeats. Vi har segrar men vi har också där vi har förlorat. There's times everything's bright and times it's really dark. Det finns tider där allt är ljust och så finns det tider där allt känns mörkt. And that's just the way life is. Och det är hur livet är. But if that wasn't enough, Men ifall inte det var nog there's a spiritual side to this as well. så finns det också en andlig sida till detta. There's spiritual forces that do their very best Det finns andliga makter som gör sitt allra bästa to make us lose hope, för att vi ska förlora hoppet, to lose our peace, att vi ska förlora vår that we frid, feel stressed, att vi känner oss stressade, maybe afraid kanske vi känner oss rädda or worried. eller oroade. Those spiritual forces, they do their very best De här andliga makterna gör sitt allra bästa. so that our high moments, they're as short as possible, Att våra höga stunder eller bra stunder är så korta som möjligt. and that our low moments are as dark and long as possible. Och våra låga stunder är så mörka och långa som möjligt. They make their very best to put on us burdens, De gör sitt allra bästa för att lägga på oss bördor. worries, Saker vi oroar oss över. tempt us with sinful desires, Att de frestar oss med synder. maybe even chains of addictions. Kanske är vi bundna av
beroenden. Their task or purpose is to destroy us. Deras uppgift eller deras syfte är att förgöra oss. To destroy our life. För att förstöra våra liv. And to set our soul on a single trip to hell. Och sätta oss på en envägsbiljett till helvetet. And it doesn't matter if I'm a believer or not. Det spelar ingen roll ifall jag är en troende eller inte. The devil's after me. Djävulen efter mig. He wants my life to be a mess. Han vill att mitt liv inte ska vara bra. And he wants me to end up in hell. Han vill att jag ska hamna i helvetet. That's how it is. Så är det. Now, nu. It's easy for us to trust God when everything's going good, right? Det är enkelt för oss att lita på Herren när allting går bra, eller hur? We know he's by our side. Vi vet att han är vid vår sida. He's blessing us. Han välsignar oss. He's guiding us. Han leder oss. Our faith is strong. Våran tro är stark. We see his hands moving in our Vi life. ser hans hand röra vid våra liv. So it's easy to trust him then. Då är det lätt att lita på honom. And as easy it is to trust him in those great moments. Och så lätt som det är att lita på honom i de stunderna. It's as easy to forget that he's faithful. Så lätt är det också att glömma att han är trofast. When we go through those low times. När vi går igenom de här djupa stunderna eller låga stunderna. When we face trials. När vi kommer emot prövningar. Difficulties. Svårigheter. Maybe even persecutions. Kanske till och med förföljelse. We forget that he has not changed. Vi har glömt bort att han förändras inte. Our situations and our circumstances, they change. Våra situationer och våra förutsättningar, de förändrar sig. But he doesn't change. Men han förändrar sig inte. We forget that he's faithful. Vi glömmer bort att han är trofast. Our trials make us wonder or even doubt sometimes his faithfulness. Våra prövningar får oss att tvivla på hans trofasthet. But he's faithful. Men han är trofast. We forget that he has never abandoned us before. Vi glömmer bort att han har aldrig övergett oss förut. It didn't matter what kind of difficulties we were in the middle of. Det spelar ingen roll vilka svårigheter vi har varit i. He's always been there with us. Han har alltid varit där vid sidan av oss. But we tend to forget that. Men vi verkar som vi glömmer bort det. We forget that we never face suffering all alone. Vi glömmer bort att vi går aldrig igenom prövningar eller svåra tider helt själv. And the opposite is actually true as well. Och det motsatta är också sant. He has always been there. Han har alltid varit där. I have never been on my own. Jag har aldrig varit själv, When I was ensam. sad, he gave me joy. När jag var ledsen så gav han mig glädje. When I was stressed, he gave me peace. När jag var stressad så gav han mig frid. When I was weak, he gave me strength. När jag var svag så gav han mig styrka. When I couldn't carry anymore, he carried me. När jag inte kunde bära längre så bar han mig. The more difficult it was, Ju svårare det var, the lower I was, ju lägre ner jag var, the lonelier I felt, ju mer ensam jag kände mig, maybe even abandoned. kanske övergiven till och med. That's when he was the closest to me. Då han var så närmast till mig. When we look at everything God created, När vi tittar på allt som Gud har we skapat. take time to check in all this wonderful creation. När vi tittar på den här fantastiska skapelsen, We can really wonder how God could be concerned for people like us. så kan man väldigt fundera på hur kan Gud verkligen bry sig om oss. People that regularly, if not constantly, disappoint him. Människor som konstant kanske gör honom besviken. But verse 5 or 6 in Swedish Men vers 6 i svenska bibeln, i Psaltaren 8:6, tells us that we've been made a little lower than the angels. att vi har blivit skapta lite lägre än änglarna. Det står inte så där, men ja. Glory and honor. Vi har blivit kronade med ära och härlighet. Nej, men det går bra. Det är här i vet. So scripture tells us that. Så Bibeln säger oss det här. Scripture tells us that we have great value in God's eyes. Att vi har stort värde i Guds ögon. We're special creation. Vi är en specifik kreation. Nothing else in this world has been created the way we have been created. Ingenting, en skapelse som är unik. Ingenting har blivit skapat så som vi är skapade. Genesis 1:26 and 27 says this. Första Mosebok
ska vi se, 1, 26 och 27 säger: God said, let us make mankind in our image and our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground. Gud sa det, låt oss göra människor till vår avbild, till att vara lika oss. Det ska råda över fiskarna i havet och över fåglarna under himlen, över boskapsdjuren och över hela jorden och över alla kräldjur som rör sig på jorden. So God created mankind in his own image. In the image of God he created them, male and female he created them. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. There is nothing else in this world. Det finns ingenting annat i den här världen förutom oss. People, human beings. Människor. That have been created in God's image. Som har blivit skapade till Guds avbild. So yes, sometimes we wonder. Så ibland, vi funderar. We compare ourselves to all the wonderful things God has created. Vi jämför oss själva med allting annat som Gud har skapat som är fantastiskt. Everything seems so amazing. Allt verkar så fantastiskt. So impressive. Det är så man blir så imponerad. It's so mysterious. Det är så mystiskt. It's so, some of those things are so incredible. Det är så fantastiskt. That we might tend to look down on ourselves. Att vi kanske ser ner på oss själva. But don't look down on yourself. Men se inte ner på dig själv. You have so much more value than everything else God has created. Du har så mycket mer värde än allting annat som Gud har skapat. You are what has the most value in all of God's creation. Det är du som har den största värdet i hela Guds skapelse. Nothing else compares to us. Det finns ingenting annat som kan jämföras med vår skapelsen av människan. Because we've been so specially created. För vi har blivit skapade så speciellt. The believer of the church, the believers of the Thessalonian church in the New Testament. De troende i Thessalonierkyrkan i det nya testamentet. They are a great example and a great reminder for us as well. Är ett stort exempel och också en påminnelse för oss. They actually were an incredible church. Det var en fantastisk kyrka, en församling. It's a church that really was praying for the gospel to spread in their region. Det var en församling som bad för att evangeliet skulle spridas i sin region. They worked hard to reach out to the lost ones. De jobbade hårt för att nå ut till de som var förlorade. But they faced a lot of suffering. Men de gick igenom väldigt mycket prövelser. A lot of oppositions. Väldigt mycket motgångar. If you have time this week, read both of Paul's letters to the church of Thessalonica. Ifall du har tid den här veckan, läs båda breven, Paulus brev till den här församlingen. Study the context. Studera All kontexten. the opposition they were facing. All den motgång som de gick The igenom. persecution they were Den having. förföljelse de hade. The extreme poverty the church members Och were den going through. extrema fattigdom som de också hade. And they had a hard time to navigate that at first. De hade svårt att navigera kring det här först. So Paul wrote to them. Men Paulus skrev till dem. Not only to encourage them, Inte bara att uppmuntra but dem, also to remind them men också för att påminna dem about God's nature om Guds natur and God's character. och Guds karaktär. He reminded them that He's a faithful God. Han påminner dem om att han är en trofast Gud. That He never changes. Att han aldrig förändrar sig. He gives the same reminder in the book of Hebrews. Han gav samma påminnelse, Paulus gav samma påminnelse i Hebreerbrevet. 13:8 it says Jesus is the same yesterday, today and forever. I Hebreerbrevet 13:8, Jesus är densamma igår och idag och för evig tid. He does not change. Han förändrar sig He inte. stays the same. Han är densamme. If he was good and merciful yesterday, Ifall han var god och nådefull igår, he will be good and merciful today. så kommer han vara god och nådefull idag. If he was loving and caring for you yesterday, Ifall han älskade dig och brydde sig om dig igår, he's going to be loving and caring for you today. så kommer han älska och bry sig om dig idag. If yesterday he opened or he closed the door, Ifall han igår öppnade eller stängde en dörr, he will do the same thing today. så kommer han göra detsamma idag. He does not change. Han förändrar sig inte. We do.
Vi förändrar oss. But he doesn't. Men han gör det inte. He stays the same. Han är densamme. And that means that his word stays the same. Och det betyder att hans ord är de samma. And his promises are the same. Och hans löften är de samma. He's not like me who he always keeps his word. Han är inte som jag, utan han håller alltid sitt He ord. always keeps his promises. Han håller alltid sina löften. He performs them faithfully. Han gör det i trofasthet. What God says he will do, he does it. Det som Gud säger att han kommer göra, kommer han att göra. He's not like us. Han är inte som oss. Sometimes we change our minds. Ibland så förändrar vi det vi tänker. We hold back. Vi håller oss tillbaka. Or maybe sometimes even take back our word or our promise. Ibland tar vi tillbaka vårt löfte eller vårt ord. When we realize it might take much more than we thought it was at first. När vi förstår att det här kommer ta mycket mer tid eller sådär än vad vi trodde först. Or maybe the circumstances were not convenient for us to keep that promise. Eller att situationerna inte var goda nog, eller situationen gjorde så att vi inte kunde hålla det löftet. Or that we decide to not keep Ja, eller att vi bestämmer oss för att inte hålla det löftet. And Paul encourages them. Och Paulus, han uppmuntrar dem. And he encourages us. Och han uppmuntrar oss. That regardless of the situation, Att oavsett situation, regardless the trials, oavsett vilken prövning vi går igenom, regardless the difficulties we're having, oavsett vilka svårigheter vi har, God is faithful. Gud är trofast. He will strengthen me. Han kommer att styrka He mig. will protect me. Han kommer att beskydda mig. No matter what I'm going through. Oavsett vad jag går igenom. He is faithful. Han är trofast. Paul reminded them and reminds us that life is life. Paulus påminner dem och påminner oss att livet är livet. That we cannot escape the difficult and unpleasant moments. Vi kan inte undvika svårigheter eller saker som händer. But that through it all, Men genom allt God will never abandon us. så kommer Gud aldrig att överge oss. He will never leave us alone. Han kommer aldrig lämna oss själva, ensamma. He has never changed. Han har aldrig förändrat sig. And he will never change. Och han kommer aldrig förändra sig. He will continue to give you strength. Han kommer fortsätta ge dig styrka. To protect you. Han kommer fortsätta att beskydda dig. To guide you. Att leda dig. To rebuke you. Att tillrättavisa dig. To correct and teach you. Att visa dig och lära dig. The only thing I need to do. Det enda som jag behöver göra is to continue to walk with him. Är att fortsätta att vandra med honom. Whether it's sunny or rainy, walk with him. Oavsett ifall det regnar eller soligt, vandra med honom. If it's easy or hard, walk with him. Ifall det är lätt eller svårt, vandra med honom. If it goes up or everything goes down, just walk with him. Ifall det går upp eller går ner, bara fortsätta vandra med honom. If you're weak or you're strong, just walk with Ifall du är svag eller stark, fortsätt vandra med honom. Just don't give up. Ge inte upp. Because he's right there with you. För han är just där vid sidan av dig. And he's right there for you. Och han är just där tillsammans och med dig. Let's stand together today. Låt oss stå upp. Halleluja. I don't know what it is that you're going through today. Jag vet inte vad du går igenom idag. Maybe the difficulties that you're going through. Kanske är det svårigheter du går igenom. Maybe you're going through a low season in life. Du kanske går igenom en lite svårare period i ditt liv. But know this. Men vet detta. You're not alone. Du är inte ensam. He is right there with you. Han är där precis bredvid dig. He's right by your side. Han är där precis vid sidan av dig. Regardless if you feel weak or maybe lost. Ifall du känner dig svag eller du känner dig förlorad. Maybe you're worried or you feel lonely. Du kanske oroar dig eller du kanske känner dig ensam. He wants to carry you this morning. Han vill bära dig den här He morgonen. wants to give you the strength you need. Han vill ge dig den styrkan som du He behöver. wants to show you which way you're supposed to go. Han vill visa dig den vägen du ska gå. He wants to give you peace. Han vill ge dig frid. And he wants you to feel his hand on your shoulder. Och han vill att du ska känna hans hand på din skuldra. And his presence right next to you. Och hans närvaro precis bredvid dig. You are not alone.
Du är inte ensam. And he is faithful. Och han är trofast. And if that's your case today, Och ifall det är så med dig idag, just come at this altar. kom till det här altaret. Come and feel his presence. Kom och känn och bli fylld av hans ande och hans närvaro. Come and receive that strength and peace you need. Kom och ta emot den där friden och den styrkan som du behöver. Because it's there for you today. För det finns där för dig. And on the other hand, if you're on top of the mountain, Å andra sidan, ifall allt går bra, then let's come at this altar as well. låt oss komma fram till altaret då också. And then we're going to thank him. Och tacka honom. And we're going to worship him. Och lovsjunga honom. Because he's carrying us and for his goodness. För att han bär oss och för hans godhet. We're going to thank him for his faithfulness. Vi ska tacka honom för hans trofasthet. Because he never changes. För han förändras inte. So regardless if you're low or high today, Oavsett om det går upp eller ner i ditt liv idag. if you want to, just come in the front. Ifall ni vill så kom här fram hit. Worship him or receive what you need. Låt oss lovsjunga honom eller låt oss ta emot det han har för oss idag. Hallelujah. Let's do this Åh, together. halleluja. Låt oss göra det tillsammans.